Erik Holmgren! Varsågod. Tack. Alltså, det är få förundrat för att åka till USA och liksom köra en vågpool. Det är grymt. Så jag har fått en vågpool innan i Wales. Och det här ska vara något helt annat, så det ser vi superkul. Lille Bimbo! Ja, nu är det Wicca och det blir något helt annat än det vi har här idag. Men det blir en sjukt spännande utmaning. Det är en fantastisk möjlighet. Och nu gäller det att träna och surfa i en vågpool är något helt annat än det vi ser här idag. Så att, ja, det blir en helt ny upplevelse för mig, så det ska bli väldigt roligt. Det ska bli spännande att se svenskarna emot våra utlandssvenskar. Det ska bli väldigt spännande att se hur de står sig. För de kommer ju surfa på exakt samma förhållanden. Så det blir väldigt mätbart. Okej, vad kul att få ha en videochatt med er. Er tre, av anledning att vi sitter här, det är ju att det var SM i Torö. Tyvärr var inte jag på plats, men ni var på plats. Och grattis, fantastiska resultat. Nick, Lin, tack. Johan. Men berätta lite, vad, jag vet ju att Nick vann, jag vet att Johan, om vi börjar med här, kom trea. Och det var en full stege, den var anmälningar, det var folk på kö. Hur var förhållarna? Ja, alltså, det var superbart. Det var det hela dagen egentligen. Det var lite osäkert när man gick ner på morgonen. Man var lite nervös här på hur det skulle se ut. Men det kom vågar och det höll uppe hela dagen. Sen blev det lite sämre mot slutet på dagen. Men det gick att genomföra hela tävlingen, så det var ju svinfett. Härligt. Mm. För jag som ändå surfar Tore mycket, så först där när vi kom ner så var det, alltså det var bra för den storleken, så var det väldigt fina förhållanden. Det liksom, det hade lagat på under natten typ 3-4 tiden och sen så hade vinden lagt sig på morgonen. Så det var ju klint och bra Tore för att vara Tore i den storleken liksom. Men ja, som du säger Johan, det höll ju sig inte hela dagen liksom. Och det är som det är. Det är strångt att kunna genomföra hela tävlingen ändå. Det är ju så jävla svårt i Sverige. Liksom. Ja, så är det. Det är kul att de verkligen gör det. Även om de har korta perioder eller short notice och kallar på tävling. Men Linn och Johan, och Linn, åkte ni upp på kvällen natten innan från västkusten upp till Stockholm? Eller gjorde ni? Johan får nästan börja med att berätta om sin resa till ja, men jag åkte upp på fredagen vid, det skulle ju starta på lördag morgon där, vi hade väl möte, eller sånt tävlingsmöte vid 7:30 eller vad det var. Jag åkte upp fyra tiden på fredagen, så brände jag upp, sen fick jag problem med bilen typ när jag kom till, ja men strax innan Södertälje, så den stannade helt liksom, så jag fick spendera ja, med typ 8 timmar vid sidan av vägen och vänta på att Noah, som också fick reda på att han hade fått en reservplats. Han körde från Varberg till 11:45 på natten. Så han kom ju fram till mig där på, ja, vid 5 på morgonen, och så körde vi sista biten tillsammans. Så det var ju lite speciellt. Så jag fick lämna bilen där och allting. Men jag hann ju dit i alla fall. Speciell uppladdning. Ja, verkligen. Ja. Min resa upp var betydligt skönare. Skjutade upp på husbilen. Hade ingen aning om att Johan stod någonstans där längs vägen. Kom fram till Tore ganska sent. Men sov där och är alltid jättevakna på plats där. Ja, det är härligt. Och hur är tävlingen sen då? Var det varvat med herr- och damklass? Det var inga juniorklass, det var bara herr- och dam, eller? Ja, det var open och dam då. Ja. Och så körde de ju, ja, med egentligen repercharge och allting liksom. Så det var ju lite blandat, men ja, de körde open första rundan och sen damer och tänkte de in i repercharge då. Och så varierade det lite då. Mellan damer och open då. Man vet ju aldrig riktigt. Ibland ser man ju lite nya namn som är anmälda och så. Man vet inte om de har något
utländskt påbrå. De kommer från Marocko, de kommer från Costa Rica och kan vara riktiga rippers. Men hur var det denna gången? Ja, alltså det är alltid så. Framförallt på Tore så har jag inte så himla bra koll på namnen där. Jag kan knappt namnen på alla locals där heller liksom. Så det är alltid så. Man kan inte riktigt förbereda sig så mycket på de andra. Vilket kanske är bra också. Man ska väl inte hålla på och stressa upp sig i onödan där kanske. Det är bara att köra det bästa man kan och så får man ta det som det kommer. Men det var många... Det var jäkligt många duktiga med, tycker jag ändå. Och ja, framförallt, ja, det var en marokkan som var jätteduktig, som jag inte hade träffat innan, men han var ju sjukt duktig, verkligen. Hur var det på damlinda? Hur många var ni som var med där? Ja, men på damsidan var ju det mest fascinerande att vi var 16 anmälda tjejer. Sen såklart, jag menar, SM kommer med några få dagars notis, så att jag tror i slutändan var det 13 tävlande. Det är ju liksom världsrekord för en svensk surftävling. Så det var ju superroligt och det var ju många av tjejerna som inte har tävlat innan. Men så bara det faktumet att de vågar och man ställer upp, det är ju en helt annan grej att tävlingssurfa än att bara surfa vanligt. Så att, jag menar, tjejerna är duktiga liksom, men de har ju såklart mycket att lära på tävlingsfronten. Alltså det är allt från uppladdning till hur det liksom faktiskt har koll på, ja, men det är 5 minuter kvar på mitt hit, eller det är liksom, ja, nu ska jag paddla ut. Har man aldrig gjort det där innan så är det ju liksom, det är en helt annan grej. Försöka prestera på 15 minuter och lägga där ute och frisurfa och tycka livet är gött. Det är jävligt beroendeframkallande. Alltså, det är liksom så här, ja, men jag hade, vad blir det, 4 eller 5 hits totalt. Och jag hade allt från liksom första hit, hur lugn och cool känsla som helst, får en bra våg i början och bara liksom känner självförtroende. Till en kvartsfinal där jag inte tar en enda våg och lyckas skrapa ihop 2 vågor och tror att jag ska liksom, jag kom sist i det där hitet. Till liksom så här finalen, sitter lugn, hittar rätt våg. Alltså det var liksom så fram och tillbaka. Och den där känslan, det får man inte ut av att frisurfa. Liksom. Det är bara i tävlingsgrejen, den här nerven och det här pirret och taktiken och allting. Det är synd att man inte kan tävla fler gånger än vad som går. Ja, jag kommer till det nu. Jag kommer till det. Alltså, här är vi... 3 stycken, att ni älskar att tävla alla 3, det är inget snack. Och att ni presterar extremt bra när det är tävling, det är inget snack. För det är... Alla 3 är småbarnsföräldrar. Det är inga tonåringar vi har att prata med här längre. Det är hus, det är barn, ni har inte rest världen runt som ni gjorde för 4-5 år sedan. Ändå, och det är ett otroligt bra startfält med hungriga 20-åringar som har läst gymnasiet nere i Portugal och rippa järnet. Sjukt duktiga. Tävling. Ni 3 presterar alltid. Är det... Känner ni själva att ni surftävlingsmänniskor och bara älskar att göra det här? Det måste vara så. Verkligen. Alltså det är verkligen så, man blir lycklig av, alltså, ja, men det är någonting med det här, just att man började med surfing överlag var ju mycket så här adrenalin och känslan i det, och den här spänningen växer så mycket när det är tävling och adrenalinet och så här, det är jäkligt kul. Nu stänger min kaffemaskin av så här. Ja, det är fantastiskt. Men du, och sen så... Det värmer ju såklart i hjärtat. Ni har ju en väldigt nära relation till mig och surfers. Och, ni är från Nick, jag vill ändå kalla att du är från västkusten. Det finns planer, Mackan. Det finns planer. Ja, men du är liksom, i din surfvärld så är du uppvuxen i Halmstad och Varberg liksom. Absolut. Ja, och Linn är ju Halmstad. Bo, uppvuxen på surfet, och Johan är ju en core true Varbergs kåsa dude liksom. Och vissa andra break. Johan är den första svenska surfaren
som har liksom lärt sig att surfa i Sverige och bli så duktig. Det är liksom, visst, Tim Latteman, liksom, han har fått åka till Maldiverna och Indonesien sedan han var 15-16. Du är den enda som verkligen surfat Kåsa och Varberg och blivit så bra som det. Det är liksom, du fattar inte hur bra det är, Johan, med de förutsättningar du har haft. Ja, men jag kallar alltid Johans generation, de här Varbergsgänget, de är ju ett gäng i Johans ålder där. 25 och ner och typ. Och det är den första generationen som har lärt sig surfa i Sverige, svenska vågor. Och inte varit iväg som... När vi började vågsurfa var vi ju 20 år och åkte och kanske vindsurfa eller gjorde andra saker och började vågsurfa den vägen liksom. Utomlands och sen tagit med det hem till Sverige. Men Johan har ju verkligen kommit och sprungit på surfer som 14-åring. Köpt en begagnad. Roberto Ricci. Twinbräda. 5-8. Vinrör var den. Och det var så det började liksom. Nej, det är fantastiskt. Det är häftigt. Men du, och det här med surf på hemmaplan då. Vad tycker ni om surfet? Känslan liksom. Vad finns det för, finns någon känsla som kommer fram när man får bra vågor? Och så får man verkligen när det är väl i förhållanden i Sverige? Men det finns ju ingenting. Alltså även om man reser jorden runt. Alltså är det en bra prognos hemma så finns det liksom ingenting som får en så frustrerad eller taggad liksom. Är det, alltså man kan surfa perfekta vågor i Indonesien men liksom ingenting slår ju en perfekt dag hemma. Och den kanske inte sker så ofta men när den sker så det är ju verkligen någonting man kommer ihåg. Liksom vågorna, upplevelsen. Ja, det blir ju något speciellt. Liksom hemmasurfen slår ju fortfarande allt. Ja. Även om det är väldigt skönt att vara utomlands ibland och få lite riktiga vågor. Så är det. Men nu när vi pratar lite hemmasurf och... jag vet ni att ni körde Firewire allihopa av er. Nick, vad körde du för mestadels för bräda under dagen? Seaside bara. Hade storleken... som var på morgonen fortsatt och köra. Det var ju ändå, jag vann ju mitt första heat så det var ganska långt innan kvartsfinalen. Så då hann vågorna gå ner så pass mycket. Då hade jag nog prövat att köra sci-fi eller mashup också. Men Seaside är bara en sån här go-to-bräda som jag kört nu i 2 år. Och bara kan utan och innan. Jag behöver liksom inte fundera om brädan är bra eller inte utan den bara kör. Liksom. Johan? Och... Ja, nej, men jag var ju, ja, jag hade ju kollat lite prognos om innan också så jag visste ju att det inte skulle vara jättestort liksom. Och Cymaticen är ju min go-to-bräda här hemma när jag vet att det är en, ja, men lite mindre dag på Kåsa och så här och man, det kan vara lite stökigt och man behöver liksom en kvick bräda som man kan komma förbi sektioner bra med och sånt. Körde jag den med quad som jag brukar göra, jag får ännu mer driv. Och så körde jag den första heatet och så kändes det ju jättebra liksom. Och då kände jag att det var dumt att byta där faktiskt. Så jag körde faktiskt den hela vägen också. Lin? Och jag körde Dominator 2. Ja men insurfad på den brädan, det är den jag surfat liksom mest. När jag äntligen fick den. Ja, du väntade ett tag. Jag har nog faktiskt inte surfat någon annan bräda de senaste 4-5 månaderna. 4 månaderna. Så det var go-to-brädan och den funkar skitbra. Grym bräda. Fantastisk. Både det att den klarar liksom lite mer size och att den är liksom snabb och kvick och funkar bra i liksom de små vågorna också med ganska mycket volym. Ja, men det är fantastiskt. Alla de tre brädorna är min quiver och jag tror alla de tre brädorna, när jag första gången har surfat dem så har jag haft en aha-upplevelse alla gånger liksom. Seasiden, någonting som var så elektriskt för att vara en liksom fish, twin eller quad. Och Cymaticen som har sånt otroligt driv liksom. Och så Dominaten, både du och jag, Nick, har kört Dominaten 1 hur mycket som helst. Och nu fick man mer performance, men fortfarande det här glider runt sektioner och ännu mer manöverbarhet i den. Den är ju fantastisk. Men
Men du, okej, nu måste vi komma till den andra delen. Och det är ju ett rykte om att detta var också ett kval in till någonting annat. Nick, eller Lin, du kanske är mer uppdaterad. Berätta, vad är det som händer nu? Jag skulle säga att det är nog mer än ett rykte. För att ett antal personer har ju fått inbjudan. Speciellt till tävlingen. Och sex tjejer och sex killar fick biljetter nu. Sex bästa killarna och sex bästa tjejerna fick biljetter nu på SM till Waco, Texas. Surf Ranch, Wave Pool. Ja, jag vet inte riktigt vad den heter, men den heter Waco, Texas. I alla fall Surf Pool. Så att dit ska vi och tävla SM. Så och det här då... var ju liksom bara SM-kval. Ja, det var så. Men, och då är det så att de betalar flygbiljetterna dit och de betalar... all vistelse i poolen den dagen då, eller hur fungerar det? Eller får ni surfa en hel dag, eller en halv dag, eller en timme, eller hur är det? Nej, det är ju inte jättemycket tid i poolen så, men det är ju otroligt generöst, måste jag säga. Som den surfan man är så vill man ju alltid surfa mer, men vi kommer få tid att träna första dagen, och sen så blir det då en dag med tävling, och det... Om inte jag är helt fel på det så är vi ju då 12 tjejer och 12 killar som ska dit. Och detta är ju någonting som sponsrar. Ja, det är helt fantastiskt. Det är helt, helt fantastiskt. Och surfa pool. Jag älskar att surfa pool själv. Jag tycker det är... Wave Garden har varit flera gånger. Den nya The Cove-vågen från Wave Garden har varit på. Och sen har jag ju fått vara på Kelly Slater-poolen en dag. Och det är ju... fullständig magi alltså. Jag tycker det är så kul. Man borde surfa bättre och man har så sjukt kul. Det är skönt att veta lite vad man får någon gång för en gångs skull när man hoppar i vattnet. Det får man. Det är gött att du vet vad du får. Vad sa du? En annan har ju aldrig surfat en vågpool. Så att, det är ju dumt det av dig. Det är väldigt intressant. Det är ju perfekt. Det är ju bara att ta med familjen. Det är ju hur långt som helst. Du vet ju att du får jättebra surf. Man får ju, kan ju få 120 vågor på 2 dagar liksom. Det är ju bara en hel resa vad man får på Maldiverna kanske. Anyway, det är ju helt fantastiskt att ni får göra det här. Åka dit. Men du, sen då när vi pratar era brädor som ni kör där hemma. Den vågen är ju ganska speciell. Den är ju väldigt, om ni, de som inte har sett den så är den ju... en väldigt brant våg, axelhög, mycket power. Den bowlar verkligen upp, både tubar och har en riktigt bowlig vägg. Om man jämför med Wave Garden såklart, den gamla, eller The Cove, eller Kelly Slater som är lite mer utdragen vägg. Så här får man ju tänka till lite på, om jag hade varit er hade jag ju tänkt till lite på materialet. Vad ni ska köra för bräda. Och här får ni inte stoppa huvudet under armen. Vad ska alltså. Man köra för bräda? Vad sa du? Vad ska man köra för bräda då? Ja, men enligt mig då så ska man köra en bräda väldigt, med mycket kurva. För det är en väldigt, väldigt tight bottom turn och en väldigt, väldigt uppvertikalt på topptörnen liksom. Så du behöver kurva i brädan. Du behöver ju ha fenor som gör att den har en bra respons. Den behöver ju sitta i bottom turn med pivot jäkligt fort. Nu är det ju mycket snack om Twin och 2 plus 1 i performancebrädor idag. Och det är ju någonting de pratar om väldigt, som funkar väldigt bra. Du behöver ju en snabb bräda också. Snabb och kommer upp ur sväng, ut ur sväng snabbt också. Men där ska ni i alla fall från surfers sida ska vi kolla om ni får välja ut varsin bräda och låna av oss dit. Om ni inte har det redan i era quiver. Så det ska ni få titta på nu i dagarna. Till imorgon och övermorgon. Så ska vi beställa det. Och jag har en aning vad jag tror ni behöver i alla fall. Kul. Men jag tänkte. För att jag är lite nörd på material. Och hur grejer är, fungerar på olika ställen. Så tänker jag kanske inte riktigt. Bränna min åsikt ännu. Utan jag tänkte ni själva skulle få researcha lite. Och se om ni. Tänker rätt. Jag har ju redan hört er prata lite. Johan och Nick här. Om det då. Så bara för att de säger att Twinfin är bra där så behöver det inte gälla alla Twinfin. Så det här är ett litet test på att se hur mycket ni förstår om bräddesign och om vågor. Och när folk pratar på film som man har respekt för och uppfattar vad de säger. Och inte
mata iväg med sina egna antagande utan lyssna. Så får vi se var det hamnar. Men det kommer ni klara av såklart. Ja, men det finns ju väldigt mycket reviews och videos och grejer från den här poolen där de har brädtester och sånt där. Så det, jag har kollat en del där faktiskt. Och, men det är ju så, folk säger olika också. Och det handlar ju mycket om vad man är för surfare själv och hur mycket man väger och hur lång man är och vad man är van vid att köra. Och så här, så. Men ja, man har ändå fått ett litet hum om att det ska, ja, men vara lite kortare, gärna så lätt bräda som möjligt och ja, mycket det här som du sa, 2+1 och få snabb bräda, liksom man kan komma snabbt vertical och sådär liksom. Mm. Men Johan, jag tyckte du var inne på en ganska intressant sak, och om man bara typ så här, jämför dig och mig, just det här med hur olika en bräda kan vara från person till person. Jag tycker du och jag surfar liksom lika bra, men din älskningsbräda i Cymatic, jag fick inte den att funka. Och det är liksom så här, det är också så här, Cymatic ska ju vara väldigt lik, den är ändå ganska lik sci-fi. Sci-fi är min favoritbräda. Nu kanske jag hade en storlek för stor egentligen i Cymatic än vad jag borde ha, men ja, du är verkligen inne på någonting, hur mycket alltså, egna preferenser man har för surfbrädor liksom, och ändå också så här, för nu i lördags Cymatic, Seaside, Dominator, tre ändå ganska olika brädor egentligen liksom. Ja, det är de ju. De kan man säga att de är olika. Sen finns det en bräda nu som har kommit som ni måste prova, som är en game changer alltså. Den är en game changer. Jag har bara kört den en gång. Jag har testat mycket brädor. Ni har också testat. Det finns ju väldigt få som surfar så mycket som ni har gjort. Som har testat så mycket. I alla fall Johan och Nick. Nu när ni har varit relaterade till surfers och jobbar där. Som vi har ju alltid haft demobrädor. Ni har lånat, vi har testat. Vi har liksom gödslat med brädor. Så ni har testat mycket. Men det här är liksom... Jag har 8 brädor. Ja, men det är verkligen... Och det har kommit en bräda nu som förändrar en del av din surfing otroligt mycket. Jag vet, den gamla Evon var ju jag fullständigt kär i. Jag vet inte, hade du Evon, Nick? Det hade du ju. Jo, i Sri Lanka hade jag en säsong. Och Freddie Meadows var ju kär i sin Evo. Nu har det kommit något som heter Revo. Och det är next level alltså. Och framförallt är det next level på att komma in och ta vågen. Jag körde en peaky, sugande våg här på västkusten. Jag var uppe på piken, stod uppe på vågen och droppade in liksom. Bara pang, den bara flyger in i vågen som ingenting jag känt. Och då pratar vi 30-33 liter liksom. Ja, det var helt osant. Och sen har den bra performance på vågen också. Men just att man kan komma upp, så det är som att när man börjar få lite fart i paddeltaget, så är det som att den bara lyfter och bara sticker iväg liksom. Och du bara ställer upp och det är bra balans. Så den ska bli kul, ja, när ni... Johan kommer få testa den nu. Jag får 5-6, 29 liter och sånt nu imorgon och övermorgon. Så det ska bli riktigt kul att se på den brädan alltså. Men det är ju... Det ska bli goda dagar. Ja, men den kommer ju funka på ställen som du surfar, Lin, ja, runt västkusten, som där man har lite, där det kan vara väldigt väldigt fin shape på vågen, men den är lite slö i takeoff, så man behöver komma in lite. Så den kommer bli spännande där. Och sen är det lite, jag, Johan och Nick och även Lin, ni har ju en annan teknik och lite snabbare och sjukt explosiva i takeoff och liksom kan köra lite mindre brädor, lite lättare brädor kanske än vad jag kan, eller svårare brädor än vad jag kan och prestera bättre liksom. Men den här gav ju mig det här extra jag behöver innan jag väl är på vågen. Nu är jag bara rätt placerad på vågen hela tiden. Så jag har liksom ett helt nytt spelfält. Jag behöver liksom inte komma ner sent och sen upp, utan jag bara som ett proffs högst upp och bara trycker ner nosen och sen är jag väg liksom. Ja, det är jäkligt kul när det kommer en sån här nya. För det har ju varit några sådana liksom för en själv också. Inom, ja, med åren liksom, så, som verkligen har fått en surfing och komma till nästa nivå. Ja.
Och Cymaticen för min del då var jag verkligen en sån där jag kände att jag fick en helt annan teknik och allting. Jag fick bättre driv och sånt. Och ja, men det kom ju lite då. Och den här brädan känns ju verkligen som en... Ja, det är en sån. Och det är en Tomo Shape. Och han har hållit på med det. Han hade... Första brädan såg jag 2018 och 17 redan. Men så den skulle släppts redan då. Men sen började han jobba med en ny quattro concave hela vägen. Och så började han jobba med V, ja, för att få den lite lugnare. Och sen bara, den här bara vill på rail liksom. Han bara tippar tårna så bara lägger sig en hel jäkla lång outland. Bara smackbom alltså. Helt fantastisk grej han lyckas med det. Så då väntade han lite med att släppa den och höll på 2 år till och utveckla den här nya konkaviteterna och rockerformen liksom och outlining. Så det är ju mer performance än en Evo. Så ja, den ska bli väldigt spännande för er. Nu är det jag, Anton och Janne som har exakt samma erfarenhet. Och Anton fick, jag sa ingenting och han fick han berättade precis samma. De tävlade med varandra, han och Noah och Johan på Kåsa. Då brukar de ha sådana här hit. Och liksom Anton bara tog det. Han liksom bara vågade hela vägen in. Kom in mycket tidigare. Och surfade ju fantastiskt. Var du med då, Johan? Det var du väl? Jajamän, det var jag. Han körde skitbra. Vi brukar alltid köra så här 15 minuters hit. Ja. Och sätta skor på sig själv och så. Och försöka vara ärlig. Ja, men det... Han körde jäkligt bra, han har många hitar. Ja, han berättade inte det för mig förrän innan jag hade kört brädan. Så okay. Vi brukar liksom hålla lite tyst innan alla tre, jag, Johan och Anton till exempel, har kört brädorna liksom. Så inte man börjar sätta griller i huvudet, bara det var så här, det var så här, utan ingen får säga någonting. Så, men det var vi... Sen vill jag bara lyssna vad de säger, nu måste du berätta, nu måste du berätta. Jag var så här, bara, det är inte sant, det är inte sant. Jag bara, ja. Äntligen. Ja, men jag, alltså vi blev ju helt exalterade och tyckte det var så sjukt kul att det gick så bra för er. Det känns lite som man, om inte sina bröder så sin familj liksom, verkligen som familjemedlemmar. Och vi alla skrek ju där nere, vi bara, shit, de har gått förbi kvarten nu och bara, har du fått någon uppdatering? Nej, men nu skickar jag Noah något, ja, Noah går också bra liksom. Det var riktigt kul att höra. Stort grattis. Vi är stolta över er alltså. Så, tack. Och dessutom då får det här bara inte en vinst av en leash och en ny poncho. Utan nu får ni åka på en världsresa som alla skulle göra hur mycket som helst för att åka på liksom. Det är ju unikt. Det är ju faktiskt, jag vet ju känslan när jag blev inbjuden till Kellypoolen. Det var ju samma... ofattbara känsla liksom. Och när man är där på plats så kan man ju knappt bärga sig liksom. Så andas djupa tag, för annars så kommer ni vara alldeles för hispiga liksom. Förbered allt ni kan så ni inte behöver laga en bräda, fener, ta med, utan allt det där måste ni ha klart innan liksom. Det är så mycket som händer och så jäkla mycket intryck. In mig själv, ta med hörlurar, njut av stunden. Njut alltså. Allt vad ni kan. Ja, man har ju inte fattat att det är sant än. Alltså. Det är fan riktigt sjukt. Så stort, stort grattis alltså. Det är häftigt. Och sen går ni in nu i 24 timmar. Kolla brädor, vad som är intressant. Och sen ser vi om det vi inte har hemma. Får vi beställa då? Och det gör jag gärna på senast fredag. Ah, det låter jättebra. Låter grymt, Marka. Mm. Tack som fan. Så får ni låna lite goda grejer. Jag tror ni behöver det. Okej, ha en god kväll.